Jo boys, om ni vill ha coins till att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUARE för 5% billigare. Hallå allihopa och varmt välkomna till avsnitt 3 av SQUARES julkalender. Det här är Per Olof. Varje gång jag har packat en bra spelare på FIFA 23 har det varit tack vare Per Olof. Han är ärligt talat det bästa lifehacket som finns i FIFA 23, och idag ska jag visa varför. Det är ny promo ute med några av de sjukaste korten jag någonsin har sett i FIFA. Idag ska vi öppna paket för en massa FIFA-poäng. Vi ska öppna ikonpaket, vi ska öppna hero-paket. Det kommer bli en massa sjuka grejer. Det här är förmodligen bland mina bästa pack-openings på väldigt länge. Så kan vi få 1100 likes på den här videon nu. Kommentera också om ni äger en Per Olof. Om ni inte gör det förlorar ni bara på en massa bra pack-luck, ärligt talat. Så vi har nästan 10 000 FIFA-poäng i butiken. Och vi ska se vilka paket som finns på kampanjpaket. Hallå? Det är bara den här dåliga designen. Det är futtes. EA, jag vill ha fin design. Okej, men jag har två paket här i alla fall som vi kan ta och öppna innan vi öppnar något promo pack. Bara för att värma upp packlagen på detta kontot lite grann. Och som sagt så kommer vi sen öppna paket på ett annat konto än Didi. Oh, är han fortfarande 85? Worldcup spelar också, 84 är ändå decent och en 83 rated. Efter vi öppnar paket på detta kontot så kommer vi gå in på Leos konto, en följare som vi ska öppna lite paket åt. Spanien, CDM, Busquets 85. Vet du vad, nästa paket borde vara en walkout, för vi har fått 84, 85 och Ödegard. Men hej, vänta, vad? Det här kan ändå bli någonting. Det är lightning rounds. Just nu ser det ut som att det gått 17 000 paket av 100 go-packsen. Det är 6,8%. Om de bara hade ökat med en decimal så har det varit 6,9. Nästan 7% för att packa en World Cup-berättelse. Vi kör vårt första 100 go-pack. 200 kronors paket. Kan vi få en på first try? Är det ens möjligt? Vi testar nu. Första 100 go-packet för denna dagen. Jo, walkout i alla fall. Det är ett dåligt land. Det är ett dåligt land. Neuer. Det kunde inte ens ha varit Ter Stegen, eller hur? Jag menar, det jag sa är sant. Tre spanjorer här. Vi fick en 86 rated, men det är verkligen inte den jag vill ha. Åh, så många. Anton är ändå helt okej. Hur många spelare får vi i detta paket? Vi har lite World Cup-paket. Fabian. Ser det inte konstigt ut att han är spanjor? Mannen, så får jag honom. De bara skrattar mig i ansiktet. De kallar mig gay också. Jag tolererar inte detta. Och jag får inte ens en bild på detta kortet. Det här är ingen bra dag för att öppna paket, boys. Ungefär 70% av er som kollar just nu prenumererar inte. Så om du kollar på mina videos ofta och inte prenumererar, gör jättegärna det. Det är helt gratis och du kan avprenumerera när du vill. 100 go-pack nummer 1 avklarad. Där försvann 2000 FIFA-poäng. Nu andra 100 go-packet. Vi måste låta Per Olof öppna. Per Olof Persson. Kom igen nu Per, vi öppnar 100 go-pack nu. Vad får vi ut? Två stycken 100 go-packs. Det är så sjukt mycket coins detta. Lego, kom igen. Oh, jag vet inte, kolla. Jag vågar faktiskt inte kolla nu. Jag ska se om jag kan se animationen på det. Jag sa att det är guldanimation. Ja, det är guldanimation, det är ingenting. Men det är åkat. Åh, vänta, jag ser bara skorna just nu. Det ser ut som en målvakt. Okej, jag kommer kolla med er boys. Jag tror att det var en målvakt. Jag gissar att vi får typ Ter Stegen. Ja. Det är klart det är Navas. Jag kan inte kasta Per Olof i granen, men jag hade velat göra det. Today I feel Vet du vad, Per Olof kan sitta här. Wow, vilket paket. Okej, Per Olof, vet du vad, det var riktigt bra. Tre stycken Chelsea-spelare plus en Keylor Navas. Det betyder att vi kommer få Eden Hazard och någon av dessa spelvalen. Jag vet det, bara för att han har spelat i Chelsea förut. Vi går igenom dem snabbt. Mount, ja, det är klart. Jag tror inte ni vågar ge mig fler Chelsea-spelare. By the way, jag har sett Joao Moutinho i verkligheten. Jag stod bredvid honom utanför Stamford Bridge när jag var i London och såg dem. Vilket är ganska coolt. Jag tog ingen bild, för jag är så lojal att jag vill inte ens ta bild med Wolves-spelarna. 200 go-packs in just nu. Vi har fått 4 walkouts sammanlagt, vilket är svinbra faktiskt. Jag menar, dessa paketen, om vi bara får... Kan vi få en till? Är det faktiskt möjligt? Är det faktiskt möjligt att få ett specialkort nu också? Det kan bara vara en team of the week. Jag vill bara ett specialkort. Kom igen nu. Vi gör snurrpaketet. Jag kommer öppna... Nu. Kom igen nu. Feliz Navidad, kom igen nu. Yes, what?
What? Vad är det för pengar? Åh, oh, det är Lautaro. Det finns så många argentinare det kan vara som är bra. Men det är ingen Messi. Jag menar, och en Diaby också. Det är fler spelval. Jag hatar spelval nu efter att jag öppnat så många. Lite fodder här bak också. Abraham igen. Yes, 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 yes. Det är bra. Är dessa spelvalen bara inte det mest värdelösa som finns på jorden? Mabil. Mabil Fekir. Och Thiago Silva. Hur många Chelsea-spelare ska jag kunna få? Hur många paket har vi då? Oh, wow. Vi har öppnat 3 stycken. Och vi är nere på... Frågan är... alltså vi har fått walkout ur varenda 100k-pack hittills. Vilket är väldigt bra tur. Alltså det är lite förvånansvärt bra tur faktiskt. Vi testar ett till. Per-Olof har fått 4 stycken walkouts i rad nu, basically. Jag vill inte riktigt sluta låta Per-Olof öppna. Men vi kör något annat nu. Innan vi öppnar paketet med Per-Olof så tar vi en Nocco. Jag är inte sponsrad av Nocco. Vi tar bara Nocco-flaskan och låter Per-Olof... Det här är... Det är Per-Olof som öppnar paketet nu. Jag svär... Alltså jag är inte ens medverkande i detta alls. Jag kollar inte, boys. Om det är en till walkout så vet jag faktiskt inte vad som händer. Okej, vi kommer kolla samtidigt. Jag vågar bara inte kolla på paketet direkt. Nu kör vi. Oh! Erling Haaland i Sverige, Kitte. Tänk om han var svensk. Det är första gången jag packar honom. Faktiskt ganska nice. Det är första, allra första. Det kommer vara fler walkouts, eller hur? Nej, det var det inte. Savic, Grealish också. Bra link där. Son i baksidan av paketet. Nej. Per-Olof är literally en cheat code. Hur kan vi få walkouts i varenda paket med Per-Olof? Jag vill testa en sak. Vi är helt slut på FIFA-poäng nu. Men om det inte är dags för oss att öppna paket för coins. Det är dumt. Det är så dumt. Trap igen, mannen. Och Giroud 83 rated. Vi diskardar dessa nu. Okej, jag har 730 000 coins på FIFA. Jag vill lägga in mer FIFA-poäng. Men jag är rädd att packlacken som vi har just nu bara kommer försvinna helt och hållet. Om jag gör det. Okej, vi gör det. Var detta dumt? Var detta dumt? För det kan vara så att vi avbröt vår pack spree precis när vi öppnade, när vi köpte fler FIFA-poäng. Okej, vi har fortfarande flera 100k-packs kvar. De går väldigt långsamt också. Per-Olof, kom igen nu. Det här kommer nog vara första paketet vi inte får en walkout ur, eller hur? För vi har fått walkout ur varenda en. Ge mig bara Gareth Bale, snälla EA. 1000 kronor, det här är det sämsta. Alltså, kan jag få en revisor eller någonting? Kommer inte vara en walkout. Nej, jag visste det! Jag skulle inte köpa mer FIFA-poäng! Jag visste att det skulle för... Nej. Oh my god! Kolla så många 82-ratade det! Är det någon 83 ens? Snälla! De här är bak. Okej. James också. Okej, nu är frågan. Det här är första 100k-packet vi inte får en walkout ur. Jag tror det är dags att göra ett score-paket. Vi måste få en walkout till. Det kan vara 86 rated även om jag precis lade in 1000 kronor. Det här är scorepaketet. Vi går ut från Ultimate Team. Vi går in på spellägen. Går tillbaka till Ultimate Team. Vi går in. Vi kollar alla spelare. Och sen så kollar vi väldigt, väldigt hårt på Dani Alves kort. Nu så kommer vi få Dani Alves. Vi går in i butiken nu. Kampanjpaket. 100k-packet är här. Nu boys, kolla här. Och nu boys, nu kör vi ett scorepaket. Per-Olof är den enda som håller Xbox-kontrollen nu som ni ser. Och sen så öppnar vi paket. Oj. Per-Olof Xbox-paketet boys. Jag ska inte se vem denna spelaren är, förutom att det kommer vara Gareth Bale! Okej. Så det där var sista 100k-packet jag öppnar på mitt konto idag. Men som tur är så har jag en prenumerant som vi ska öppna ett andra paket på. Han har ett ikonpaket, han har ett hero-paket och allting, massa 100k-packs. Om vi inte lyckas packa spelare som är värda över typ 1 miljon coins, så vet jag inte, då suger jag på FIFA. Är vi inne på Leos konto nu? Helt enkelt, Leo bara sitter och carry denna kanalen så in i Norden. Vi har så många paket på Leos konto idag. För det första lite spelval, en Bellarabi först, men 3 stycken sällsynta 84 plus. Oj.
Hello? Borde inte vara högre än 84? Sista walkout, kom igen nu. Messi, Dybala, typ samma sak. Vilka dåliga spel var. Ja, paketen kommer vara bättre, paketen kommer vara mycket, mycket bättre. 21 paket! Leo har stackat upp för vintern. Vi öppnar alla dessa. Jag ska bara visa det bästa vi får. Men förhoppningsvis är det bara walkout som den här. Sané, bra. Spelpaket Brasilien, Argentina, Spanien, 83+. Messi. Hello, varför går jag till höger? Det är ingen walkout. Asensio! Packluck finns inte. Rätta mig om jag har fel. Men packluck finns faktiskt inte. 5000 guldspel, 83+. Denna måste väl vara bra? Snälla, det här låter som ett Iconswaps-paket. Åh, Kostic. Åh, det är Tadic. Leo måste ha begått något hatsbrott eller någonting. För kolla vilken packluck vi får! Nej. Vi har så många paket kvar. Vi har till och med en standard eller Millicon 87+. Vi har massa 100 gubbag där. Det är weekly blandning, allting. Leo. Det kommer bara bli bättre, jag lovar dig mannen. Kolla Tyskland. Marco Reus, das ist klar. Jag tror vi bara tar de bästa paketen i butiken. Sensing guldspel 84+. Please bro, det kan ju inte vara under. Walk out! Jorginho, det kunde varit Verratti. Två spelare 85+. Det här paketet är bra. Det här paketet är riktigt bra. Specialkort. No way! Varför är det bara guldspelare? Walk out. Yes! Okej, Ruben Dias. De Ligt också. Två stycken fina mittbackar. Väldigt långsamma, men fina ändå. 14 paket kvar. Jag tycker att vi sätter igång med 50 go-pack. 50 go-pack som innehåller två stycken World Cup-spelval och en... Det är ingen walkout! Hincapié. Kan han spela som mittback? Visst kan han det. Jag menar för ett 50 go-pack. Han kan spela som mittback. Det kortet på mittback. Han är typ discard price. Vi tar 100 go-packen nu och sen så kör vi kompaketet 100 go-pack. Kom igen, samma animation. Yeah. Oh my god. Det är ingen walkout denna gången heller. Mexico! Inte viruset. Oh my god, så många spelarval också. Jag tror att han redan har honom. Ja, kolla, han är dublett, mannen. Han går åtminstone att sälja, vilket är bra. Men nu är vi framme vid ikonpaketet. Standard eller Millicon 87+. Jag fick en Henke Larsson! Vi måste kunna få... Okej, låt mig bara... Ja. Hullit. Nitrada hullit i detta paketet. Just nu, det går till vänster, det där är svinbra. Anfallade Jes Butrogeno! Han är en short king. Han är en riktig short king. Det här ser svinlång ut dock. What? 5 star felfot, typ en 500 000. Det där är så bra. Leo, jag är så avundsjuk. Vi kollar i laget lite snabbt och ser om han kommer in. No way. Det är faktiskt en L. Det är faktiskt en L. Han har Stoichkov också, det är faktiskt en L! Men Leo har tydligen en vanlig slash FIFA World Cup-hjälte 86+ också. Vi ska öppna det efter vi har öppnat detta. Två spelare 85+. Åka denna gången, kom igen. Hello, Tyskland? Det är trapp. Nej, det är inte så bra trapp. Kostic också bakom. Men det var helt okej. Men nu för hjälten. Vi vill bara se den orangea flamman. Ser vi en World Cup-hjälte så är det svinbra. 86+, så det eliminerar typ ingen alls. Nu kör vi. Jag tror det var Campos. Marquez. Han har ganska dåligt kort faktiskt. Men han har dock ponytail! What?! No way, han har inte ponytail! Så synd. Det kunde varit ett jättebra kort annars. Hur? 150 000 coins? Han måste vara bra in-game. Wow.